Föreningsgalan 2013. Susanne, vad är Föreningsgalan för någonting? Det är en speciell tillställning där vi ska lyfta fram alla ledare som finns i föreningslivet. De ska ha en egen dag och där vi har samlat ihop de olika stipendier och sånt som vi har i Borås stad då. Så vi har samlat ihop det till en endaste dag. Vad kommer hända här under dagen? En liten överraskning. För det första är vi på ett helt nytt ställe. Och det är Brygghuset som inte har funnits så länge i Borås stad. Vi har samverkan här då tillsammans med både Brygghuset och Ungdomsrådet. Så att de ska hålla ihop kvällen här. Och så ska vi dela ut en massa olika stipendier till jätteduktiga ledare i Borås stad. Det ska bli spännande det här. Mm. Säker och trygg förening har jag hört att det finns. Ja. Vad är det för någonting? Det är en kvalitetssäkring som vi har här. Borås stad är ju sedan 99 en säker och trygg kommun. Och vi vill utveckla det här att vi har säkerhet både när det gäller inom barnomsorg, äldreomsorg och även i föreningslivet. Och vi har hållit på sedan 2007 när vi drog igång med några pilotföreningar. Och i dagsläget, så innan certifieringen idag, så är det 30 föreningar som är certifierade. Och idag blir det 5 till då. Vad innebär det att vara certifierad förening? Det är att man har bra koll på läget. Man har sett över hur verksamheten är, man har sett över anläggningen man är på. Man har kollat över att man har bra försäkring om någonting skulle hända. Man har gått igenom krishantering för att något skulle hända. Likadant att man har haft uppe diskussion och tagit en policy och handlingsplan för tobak, alkohol och droger. Även värdegrundsarbetet då, som vad föreningen står för och hur man agerar i olika sammanhang. Så det är en massa olika punkter man går igenom. Finns det något dokument som hjälper föreningen med detta då, eller? Ja, vi har en mall som ska vara tillhanda. Den ligger ute på vår hemsida. Och sen så erbjuder vi utbildning och kurser för att de ska kunna jobba med detta. För vi vill ju att flera i föreningen ska jobba det här som en grupp då. Mm. SISU idrottsutbildarna, de inblandade i säker och trygg förening. Japp, vi samkör väldigt mycket. Och inte bara i det då, utan... Men där är de, har en stor roll, och i och med att vi brukar ha en minikonferens och kunna erbjuda liksom bra kompetensutbildning för att kunna klara av den här delen. Och ofta gör man det väldigt enkelt, man får bara lite kött på benen. Så. Får föreningen någonting när de har blivit en säker och trygg förening? Mm. De får massa olika saker, bland annat en inbjudan till en sån här föreningsgala. De får ett speciellt bidrag. Vi har på 3 olika nivåer. Beroende på om man äger sin anläggning eller hyr och sådär. Och sen får man då använda säker och trygg kommun som marknadsföring för föreningen då. Och får ett fint diplom och så får de en peng då på 10 000 kronor. Hur många förväntar vi oss att det ska bli här ikväll? Någonstans mellan 100-110 personer. Hur har de fått sin inbjudan? Det är föreningen som är certifierade som har blivit inbjudna. Föreningar som ska få sina olika stipendier och de nya föreningar som blir certifierade och även personer som har gjort Boråsklassiken och Komigångklassiken har fått en inbjudan och får sin medalj idag. Vad spännande! Jag tror vi ska ta och mingla runt här lite grann och kolla på läget. Föreningsgalan och Brygghuset. Detta är den 5:e föreningsgalan som anordnas, men det är faktiskt första gången den anordnas på Brygghuset.
Mitt namn är Maja och jag kommer tillsammans med Jankova att guida er under denna kvällen. Så om ni har några frågor eller funderingar är det bara att greppa tag i oss. Här har jag hittat två snygga människor. Var kommer ni ifrån? Jag kommer ifrån ungdomsrådet i Borås. Och vad heter du? Maja Karlsson. Och Jankova tror jag har lärt mig. Jankova Daffé och jag är från Brygghuset. Vad är er roll här ikväll? Vi ska försöka guida de här föreningarna under kvällen och se till att de har det riktigt trevligt. Hur ser programmet ut här för kvällen? Måste vi observera det nu? För jag tror att det skulle vara kul om ingen vet. Men programmet ser ut som det gör just nu. Just nu ska folk mingla och lära känna varandra. Och sen ska vi flytta oss uppåt till övervåningen i brygghuset. Och där kommer prisutdelningarna sker och lite andra intressanta saker kommer hända då. Men ni kommer vägleda alla här under kvällen? Ja, vi kommer vara med alla under kvällen. Vi kommer vara här tills 21 var det. Ja, precis. Då är det slut. Ja, då är det slut. Så vi kommer vara här hela tiden. Spännande. Men Jankova, du har ju en radiokanal också. Eller du, det är föreningen som har det. Vad är det för en kanal? Ja, vi har precis bildat en förening som heter Rich One Teach One. Och i Rich One Teach One så har vi vår radiokanal då, som heter Radio Konkret. Och vi har nu varit aktiva i snart ett år. Och har gjort ett väldigt framgångsrikt arbete inom båda radio och inom arrangemang bland annat. Vi har varit med och startade en av Borås mest innovativaste ungdomsarrangemang som kallas DSVGD. Det så vi gör det. Och det kommer vi köra en gång till nästa år och året därpå. Och så vi gör lite mer än bara en radio. Vi främjar kulturlivet i Borås och försöker skapa ett sammanhang, alltså en nätverk mellan ungdomar mellan olika verksamheter som ska tillsammans och skapa, göra Borås lite mer attraktivare fast för ungdomar. Tänker vi. Har du några ungdomar som är villiga att visa upp föreningslivet med radio och film och sånt? Alltså jag tror att vi har hittat rätt personer, för så som vi brukar säga, de personer som är där på plats är just de personer som du söker efter. De som kommer är just rätt personer att samarbeta med, och jag tror vi har lyckats göra det. Vi har lyckats hitta engagerade ungvuxna som vill jobba med de uppdragen som de har idag. Och jag ser fram emot att vilja träffa mer ungdomar som är intresserade av att köra både radio kan det kan vara evenemang, det kan vara projekt, alltså you name it, som vi är uppe för förslag. Och det är inte bara jag som gör bra saker här, känns det. Det har vi Maja också som är från ungdomsrådet som har lite hemligheter att dela med sig. Ja, precis. Ja, fast jag kan nog faktiskt avslöja. Jag tycker nämligen att alla ska boka in den 6 december. Då så anordnar ungdomsrådet något som heter Demokratinatta i Borås. Och jag tänkte en kväll med spännande möten, massa föreläsningar, workshops, möten med politiker och debatter. För det är det som Demokratinatta kommer vara. Men också kultur, musik och kanske teater. Så det kommer bli ett fullspäckat program med temat demokrati. Vad spännande, 6 december var det så? Ja, precis. Då bokar vi in 6 december. Och så ni vet, ni alla ska ta fram era legitimation också så vi kollar om det verkligen stämmer. Tiden börjar gå nu och vi kommer ha Claes Bolin som kommer stå längst in där och visa vilka väg vi ska ta. Och jag tycker ni alla förtjänar en applåd för er engagemang. Vi ska börja röra oss uppåt till övervåningen. Så, tack. Och vi är här idag för att dela ut lite priser. Det är flera av er som sitter här som ska vara priser. Och vi tänkte börja med certifiering av säkerhet och trygghet. Jag vill välkomna upp Anita Zetterman för att dela ut detta priset. Säker och trygg förening. Jag hoppas och tror att många av er vet vad det innebär. För ett antal år sedan så började man i Borås kommun, som det heter då,
att titta över föreningslivet, hur det ser ut och vad man har för ordning och reda i sina föreningar. Och jag fick äran och förtroendet att börja jobba med detta tillsammans med Borås kommun. Och vi tittade då över, vad är det i föreningslivet som man egentligen behöver tänka på? Det är ju ett ställe där vi har ansvar för en förfärligt massa människor. Precis som på våra arbetsplatser. Vilket innebär att det krävs lite grann av oss som föreningsledare och föreningsorganisationer att ha ordning och reda på våra grejer. Man hade börjat med detta i Kalmar och gjort ett bra jobb, så vi plankade inte, men vi tog mycket av deras bra idéer och förde över det till denna kommunen här och gjorde ett kompendie som föreningarna fick att jobba efter då. Och då ska man i detta så ska man uppfylla vissa krav när det gäller brandsäkerhet, när det gäller trafikresor och sånt här när man är ute och åker med sina lag. Första hjälpen. Många olika saker som man ska ha kontroll på. Och uppfyller man alla de här kriterierna som ställs då, då blir man certifierad. Och att bli certifierad innebär inte att man bara gör det en gång. Utan det här är någonting som ska upprätthållas och aktualiseras med tiden och återcertifieras med vissa års mellanrum. Vi är långt framme här i Borås och våra idéer de har spridit sig till många andra föreningar i Västergötland bland annat. Som man tar upp det här och gör likadant. När vi har certifierat de 5 föreningarna som vi ska göra här nu idag, då har vi certifierat 35 föreningar. Från och med 2015 så kommer det innebära att de föreningarna som har egna lokaler, för att få sina bidrag, kommunala bidrag, så ska man vara certifierad. Så ni som har egna lokaler och även andra givetvis som hyr lokaler, påbörja arbetet, för det är ett fantastiskt bra jobb och det är en trygghet. Och det är bra i en marknadsföring att man har en klubb som är certifierad. Det är bra när föräldrarna ska välja förening till sina barn, att man kommer till en förening som är certifierad. Så vi ska certifiera 5 stycken föreningar här. Jag ska få lite hjälp av Susanne. Får man alltså ett diplom som vidimerar att man är en säker och trygg förening, och det ska man ha så det syns. Man får en fasadflagga och en stor flagga. Då gäller det av flaggstång. Alltså man ska få det också. Varsågod. Lycka till Röda Korset här i år. Tack så hemskt mycket. Vi har basar på Röda Korset nu i helgen, så det var flera jag som kunde komma, så nu får vi visa detta. Får ni göra? Och tack, så kommer det komma. Tack så mycket. Ja, vad bra. Det var ett tag sedan jag var hos er första gången och pratade om säker och trygg. Det var det. Nu är ni framme. Ja, kul. Lycka till. Tack så mycket. Så att vi skadar varandra, för vi har ordentliga försäkringar och annat. Tusen tack, lycka till. Allt detta. Varsågod. Lycka till med ett arbete. Certifieras i år, och jag hoppas att inför nästa år 2014 att vi har minst lika många till. Så ta kontakt med Susanne Karlsson eller på fritidskontoret, heter det inte längre när jag säger så ändå, så får ni hjälp, och så ligger det på hemsidan där ni kan gå in och se hur arbetsmaterialet ser ut. Det är något ni ska göra, absolut. Lycka till allihop. Också 2 ungdomsstipendium som ska delas ut här idag. Och jag vill börja med att välkomna Mikael Aselius från Rotary upp på scenen för att dela ut det första. Tackar.
Rotary, för er som inte vet, är ett gäng tjejer och killar i lite olika åldrar som tycker om att stimulera och stödja allmännyttig, samhällsnyttig verksamhet. Vi har funnits väldigt länge. Vi har ungefär 1,3 miljoner medlemmar i världen, varav ungefär 300 här i Borås. Och ett yrkesnätverk helt enkelt som bidrar till att stimulera föreningsverksamhet. Vi har även engagerat oss ganska mycket för att utrota polio. Vi stöttar också ungdomsutbyten med andra länder. Den stipendiaten som vi vill uppmärksamma här idag har under 24 års tid drivit en förening som hon var med och startade, som idag har 150 medlemmar. Hon har gjort väldigt, väldigt mycket för väldigt många och är med och visar med det här engagemanget och även det här initiativet att man kan göra mycket för att bidra till att samhället mår bra. Jag tror att vi allihopa förstår hur viktigt det är med föreningsliv. Att hjälpa unga att vara med och lära sig att kommunicera med varandra, göra roliga saker tillsammans. Så det är med stor glädje jag ber att få presentera årets stipendiat till vårt ungdomsledarstipendium, Sofia Blom. Det är ju så att är man född, är man född rakt in i en förening så är det ganska svårt att komma undan föreningslivet. Och så föddes jag och min syster som har jobbat jättemycket tillsammans. Och så har det blivit för mina barn också, så att den ena är med här idag för att hon hade ingen annanstans att vara just nu när jag skulle åka för gubben hemma, han är på fotbollsträning med den andra ungen. Så det är föreningsliv för oss. Så vi har mycket förening och mycket, mycket träning och många, många underbara upplevelser. Så är det efter 24 år och det lär väl bli åtminstone 24 till. Ja, vi har andra ungdomsstipendium som också ska delas ut här idag. Då vill jag välkomna Berit Hallqvist, föreningsrådets ordförande, upp på scenen. Välkommen! Jag antar, ni borde i alla fall veta ni som sitter där vad föreningsrådet är. Men för säkerhets skull så säger jag något. Alltså alla föreningar som har bidrag på något sätt utav Borås stad kan också vara med i föreningsrådet. Det är sånt där paraply. Och vi försöker ta tillvara föreningarnas intressen i Borås helt enkelt. Och ni är inte jätteflitiga och har synpunkter på vad vi ska göra, men vi försöker ändå. Och en sak som vi tycker är mycket viktig, det är de ledare som jobbar med barn och ungdom. Så därför så har vi ju ungdomsledarstipendier som vi delar ut. Och i år är det faktiskt 5 personer som kommer att få, inte så mycket pengar, men lite kan det glädja, hoppas vi. Och vi ska börja med att ta fram Fredrik Ardenius. Applåd för Fredrik. Fredrik, han är ledare i Dalsjöfors scoutkår. Och det är ju så här att det är föreningarna som nominerar sina ledare till det här. Och det är föreningen som också motiverar varför deras ledare ska få något pris. Och nu ska jag läsa upp vad de skrev om dig. Fredrik engagerar sig i scouting helhjärtat. Han inspirerar scouter i alla åldrar på både kår- och distriktsnivå. Han är omtyckt, glad, bjuder alltid på sig själv och hans skratt hörs på långt håll. Kan vi få höra lite? Denna glädje smittar också av sig till andra och vi tycker därför att Fredrik är en värdig kandidat till detta stipendium.
Och det tyckte vi i arbetsgruppen också. Och då ska du få, nu vet jag inte vad jag ska göra av den här saken, men om du går till Anita här så får du ett litet diplom. Alltså, jag vet inte vad du ska ha det till riktigt, men det står faktiskt 3000 kronor där. Och så får du en liten tavla och den kan du väl ha upp ett tag kanske. Och blommorna vissnar så småningom men de gläder dig ett tag. En stor applåd för Peter. Nästa stipendium som vi vill dela ut går till Shamil Ghassan Guseino. Och han finns i Hässlehus idrottsklubb. Välkommen fram. Shamil har inte varit i Sverige så jättelänge, men han har blivit väldigt tillskott. Och jag läser upp också vad föreningen där har skrivit om dig. Shamil har med sitt kunnande och intresse för ungdomar gett Hässlehus en ny start inom brottningen. Han är engagerad i träningen och kommer till lokalen 4 gånger i veckan plus övrig tid. Där han också ställer upp för att fysträna andra idrottsintresserade som fotbollstjejer och herrlag. Hässlehus IK är tacksam att få knyta Shamils kunnande till klubben och vill verkligen hedra hans insatser med denna utmärkelse. Och Shamil får också 3000 kronor, ett diplom och en blomma här av Anita. Anita är vice ordförande i föreningsrådet. Och jag har mycket på sin... Nästa gäng, de är faktiskt 3 stycken och de kommer från... golfklubb, Borås golfklubb. Och det är Magnus Herbertsson, Stefan Karlsson och Peter Karlsson. Jag vet inte riktigt hur det är med de här, men det är faktiskt så att motiveringen är samma för allihopa. Och det kanske stämmer. Jag vill i alla fall läsa upp det som föreningen har skrivit. Ungdomsledare med mycket energi och glädje som är ett fantastiskt komplement till oss golfprån. Golftränare betyder det, har jag lärt mig. Med nyfikenhet och kunnande är det en inspiration för oss alla att fortsätta jobba vidare för den otroliga ungdomsverksamhet som finns här. Som en stor glädje vill vi nominera dessa eldsjälar till stipendierna. Och då får de dela så det blir 1000 på dem var. Men det räcker i alla fall till något fika, va? Ja. Och nu ska vi se här. Magnus. Så vi delar ut rätt tavla här. Ja, tack så mycket. Så ni vet vad ni heter när ni går hem. Stefan. Peter, och då vill vi i föreningsrådet bara önska er all lycka framåt. Ibland är det lite jobbigt av väg nu igen och så. Men sen när man har varit där så får man en ny kraft och lycka. Lycka till och ännu en applåd för dem här. Nästa pris är er 70 som har genomfört Boråsklassiken. Då vill jag välkomna upp Christer Lundberg och Cecilia Andersson på scen. Välkomna. Vi ska faktiskt dela ut 3 olika sorters medaljer till den här Boråsklassiken tänkte vi göra. Det är ju så att en del har gjort en kom igång klassiken. En del har gjort den stora Boråsklassiken. Och en del har gjort den i flera år. Jag funderar, ska vi inte börja med de som har gjort den i flera år? Eller vad säger du? Vi tar dem först och främst. Ja, det gör vi. Det är ju så att i Boråsklassiken så är det ju ett antal olika saker man ska gå igenom. Nu ska vi se så jag inte säger fel längder och så. Skidorna. Kommer ni ihåg? 3 mil va? Linnémarschen. 2,1 mil. Kan man gå eller springa eller hur man vill göra. Så har vi ju klassiker i simmet. 1000 meter, eller hur? Och så har vi kretsloppet. 1 mil. Och sen har vi den där svåra rackaren som jag hoppade över.
cykel 10,5 mil. Det kändes som att nästa år kanske jag ska ha en cykel innan man börjar med det. Så att man får ju ta det i steg. Men en del har faktiskt gjort den här Boråsklassikern i 5 år. Så jag tycker att vi välkomnar dem upp först på scenen. Lite speciellt, vi har Susanne Karlsson, självklart höll jag på att säga, men det nästan vi räknar ut för året att nu kommer de snart 5 år. Härligt. Olof Lorentzon har vi också här, välkommen upp. Ingrid Kraft, som vi också såg innan jag, välkommen upp Ingrid. Och Bertil Svahn. Ta de som är 4 stycken, så vi tar rätt. Det är lite olika storlekar på dem. Det är väl bra. Fantastiskt. Alltså 5 år har ni kämpat nu. Hur känns det varje år? Va? Är det, hur många år tänker du köra till? Hur många år tänker du köra mer? Varje år nu framåt, eller? 5 år till. Man är dina. Men vi kanske kan köra ihop nästa år då. Ja, så jag också kommer runt. Ja. 5 år. Ja. Ja, nästa år också. Meter, faktiskt. Vad är det roligaste? Det är nog att jag lär mig åka längdskidor, tror jag. För det kunde jag inte innan. Så det är nog det roligaste. Den roligaste delen för din del? Eftersom jag tävlingscyklar på sommarna så... Och så får du inte säga det. Får jag inte säga vidare. Men man faktiskt, simningen är väldigt trevlig. Det är väldigt skönt att ligga där och försöka få häng på Jonas Karting. För han är en riktig simmare, ska ni veta. Och då går det undan. Och Ingrid? Jag tycker nog att det är roligast att det är variation på sin träning. Man får både simma och springa och cykla. Och åka skidor. Ja, visst är det häftigt. Alltså alla de här delarna har de gjort i 5 år. Så, Christer, du, om du delar ut och ger kramar. Jag ska krama varannan. Ja, men vi tar väl, om du tar damerna så tar jag herrarna, inte det? Ja, eller? Då börjar du krama. Jag gör det. Tackar. Tack så. Ja, då börjar du ta mig. Ja. Tack. Ett stort grattis och en stor applåd. Sen har vi ju ett gäng till som kanske har gjort den för första gången eller andra eller tredje eller fjärde. Vi har Anders Philipsson, Nina Klareving, Lars Engström och ni är allihopa välkomna upp på scenen. Lisa Kännevik, Maria Kirilov, Ulla Reinholdsson, Kristina Ambertsson, Kristina Wallerman, Laila Bengtsson, Marianne Gustafsson, Monica Johansson och Bengt Nord. Välkomna upp allihopa. Kämpat härligt, jag hoppas vi ser det nästa år också. Sen har vi ju faktiskt då att vi har för första året är det väl en kom igång klassiker också. En kom igång klassiker som är, alltså det här att testa på lite, för det är ju så. Man ska ju testa på det här med skidor och cykling och simning, och det kan ju vara bra att prova. Alltså, hur känns det egentligen att göra en klassiker? Så därför så startar man ju med en kom igång klassiker. Det är 5 km skidor, 10,5 km på linjemarschen. Vi har 200 meter på klassikersimmet, 5,5 på kretsloppet och så är det 2,3 på cykel. Och där har vi också några som har gjort kom igång klassiker, och det är Alfred Nord, Lennart Blank och Baira Pepik. Välkomna upp på scenen. Hur kändes det här? Var det roligt? Ja, det är jätteroligt. Mm. Vilken var den bästa? Vilket tyckte du var roligast? Ja, jag tror cykling. Alltså jag gillar att cykla, men
ändå tycker jag att det är roligt att åka skidor. Det var första gången i mitt liv, så det är roligt. Du klarade det om mig. Härligt, bra jobbat. Ja, Lennart, du höll på att säga, du gjorde väl regionklassiken samtidigt också då, klart? Jajamän, klart. Två gånger, två igen. Två igen. Ja. Vilket tyckte du var bäst? Vad roligast? Det roligaste var faktiskt längdskidor då, eftersom Barriere och vi saftkoppade upp och hon hade aldrig stått på skidor förut. Ja. Jag hade en väldigt jobbig övertygad första gången. Men jag klarade mig. Jättebra. Ja, ja. Härligt, då blir det den stora klassiken nästa år. Och vilket tyckte du var rolig? Ja, jag får säga simningen, för den vann jag. Härligt. Fantastiskt, jätteroligt. Och om det inte blir kommunalklassiker nästa år, så ses vi i den Boråsklassiken, eller hur? Trevligt. En stor applåd. Jag tycker det är fantastiskt roligt att ha en sån här galakväll och få vara med och träffa alla olika föreningar som vi har i Borås. Vi har ju fantastiskt många föreningar i Borås som har otrolig verksamhet. Och jag brukar säga att alla är väldigt olika. Alla håller på med olika saker och har olika verksamhet. Men det finns en sak som binder samman alla föreningar. Och det är just den där sociala gemenskapen som faktiskt föreningarna har. Det är ju många förtjänster med just att vara med i föreningsliv. Men just den sociala gemenskapen är fantastisk. Och den binder samman alla föreningarna. Och vi är lite extra stolta, får vi väl säga i år. Alltså ni kanske kommer ihåg förra året, 2012- så blev Borås utnämnd till Sveriges mest föreningsvänliga kommun. Det blev vi jätteglada för. Vi får nästan säga att vi sträckte på oss lite extra i år. För 2013 har faktiskt Borås fått priset som årets breddidrottskommun. Och det är klart att det är ju ingenting som vi gör. Det är faktiskt ni. Det här priset är till er allihopa, en stor applåd. Vi har ju ett litet pris också som vi ska dela ut som nämnd idag. Som inrättades förra året. För första gången. Vår mest integrationsvänliga förening. Förra året var det Borås Brottarklubb som fick priset. Och man kan väl säga att förra året så kan... Vi fick in 10 ungefär, 8 eller 10 ansökningar förra året. Eller nomineringar. Och det fick vi 10 stycken i år också. Årets vinnare, som ni säkert har hört på radion eller i Borås tidning, har ni säkert kunnat läsa det. Var en av de som vi stod och valde bland förra året. Och därför är det lite extra roligt i år att faktiskt få överlämna priset till Borås AIK. Välkomna upp på scenen. Ett pris där vi tittar på många olika delar, men den stora delen handlar ju om just tillgängligheten till föreningslivet för alla våra barn och unga. Och där ni under många, många år har gjort ett fantastiskt arbete. Och jag ska inte säga... Ska jag läsa upp? No, men, kan jag göra. Borås AIK är en välkomnande förening som har låga medlemsavgifter och inga träningsavgifter, vilket innebär en hög tillgänglighet till verksamheten. Föreningen har Hässleholmen som sitt stora upptagningsområde och prioriterar samverkan med andra aktörer. Borås AIK har lyckats med att behålla äldre tonåringar i sin verksamhet, där föreningen bland annat har 2 juniorlag i seriespel. Föreningslokalen är öppen som en öppen föreningsgård och som välkomnar alla, och här bjuds också olika verksamheter och aktiviteter. Så integrationsfrämjande förening 2013, Borås AIK, en stor applåd. Det sista priset är årets förening, och då vill jag ropa Per Jägermark och Branka Ivic. En stor applåd till SISU. Vi SISU Idrottsutbildande och Västergötlands Idrottsförbund har instiftat ett pris som vi kallar Årets förening. Och det är 25 000 kronor som föreningen kan använda till utbildning och utveckling. Och jag ska be Branka läsa upp
vilken förening det är och motivering. Förutom ett elitlag och ett flertal seniorlag finns massor av ungdomar. Nästan lika många tjejer som killar. Många med invandrarbakgrund och dessutom bedriver man verksamhet för funktionsnedsatta. Klubben är framgångsrik på olika nivåer. Till exempel har här ett elitlaget etablerat sig i ligatoppen samtidigt som man fått pris som årets arrangör. Man jobbar mycket och bra med folkbildning som bidrar till att klubben ständigt vill och kan utvecklas. Och det gillar vi. Man har hittat ett fint förhållningssätt där man arbetar elitinriktat och professionellt samtidigt som man lyckas erbjuda ett utvecklande öppet, ödmjukt och familjärt klimat. En härlig kombination. Man känner sig alltid välkommen. Det är stort och värdefullt. Detta tillsammans med en idrottslig utveckling av högsta klass. Det är alltså Borås Basket som vi utser till årets förening. Varsågod och stick fram. Vill du som ordförande säga några ord? Ja. Jag ska bara passa på att säga också, de här 25 000 kronor kan man ju liksom inte köpa basketbollar för eller sådär, utan det ska gå till fortsatt utveckling av föreningen. Viktigt. Varsågod. Tack. Ja, vi är ju fantastiskt glada över den här utmärkelsen av Borås Basket. Tack så hemskt mycket. Vi har ju under många år faktiskt försökt att jobba långsiktigt, envist, målmedvetet för att hela tiden bli bättre och för att nå framåt med många små steg och för att kunna bygga någonting framåt som håller på sikt. Och det här tycker jag är ju ett erkännande på att vi gör något rätt i alla fall, eller ganska mycket rätt tror jag. Och precis som ni säger så har vi ett ligalag som man kanske ser väldigt mycket av. Men vi har också en väldigt omfattande breddverksamhet med många ungdomslag. Där väldigt många människor jobbar väldigt mycket ideellt. Och det är ju alla de här människornas förtjänst också att vi får det här priset. Tack så hemskt mycket. Och jag hoppas att ni har haft en trevlig kväll. Och jag vill tacka jättemycket för den här kvällen, Martins, för det. Tack själv. Sisu tycker att det är jättekul att samarbeta med olika aktörer. Så tack så jättemycket. Årets integrationsfrämjande förening, Borås AIK. Grattis! Hur känns det? Det känns väldigt, väldigt bra. Vi är mycket stolta i vår förening. Det förstår jag. Vad gör ni i er förening som gör att ni är så speciella? Vi spelar fotboll och vi har ju många nationaliteter i våra lag. I stort sett från hela världen. Och man kan se på flaggorna här. Jag tror vi har alla. Det är ju det med att, vi liksom, att det är gratis att vara med. Det är ju många liksom utlänningar som tycker det är viktigt liksom att man kan spela utan att betala. Liksom. Det är alltså helt gratis, ingen träningsavgift i er förening. 100 kronor om året. Det är billigt. Jag har hört att ni har en fritidsgård, stämmer det? Vi har vår klubbstuga och den är öppen på kvällar. Och vi vill gärna ha öppet ändå mer. Så vi hoppas att vi kan få lite mer resurser. Så alla kan vara där. Vad är ert problem som förening? Vad är det som ni slåss mest med? Det är ledare. Ledare, ledare, ledare. Hur jobbar ni att få fler ledare till föreningen? Vi försöker värva ledare redan när de kommer med sina små barn vid sexårsverksamheten. Då försöker vi att fråga föräldrar om de vill ställa upp. Men det blir svårare och svårare. Samarbetar ni någonting med SISU idrottsutbildarna? Ja, enormt mycket. Vad gör ni då? Vi ordnar konferenser för pengar vi får från SISU.
och det är väldigt, väldigt positivt. Vad ska ni göra för de här 25 000 som ni har fått här idag? Ja, det vet jag inte. Det får vi... Vi får diskutera, men det ska gå tillbaka till våra ungdomar på ett eller annat sätt. Vi har lite idéer, men vi ska förankra i styrelsen först. Stort grattis! Tackar! Lycka till! Tack. Årets förening Borås Basket, grattis! Hur känns det? Tack! Tack så mycket! Det känns ju fantastiskt bra tycker jag. Jag blev mycket imponerad av motiveringen. Det känns ju som att vi är faktiskt en riktigt bra förening. Och som vi är jättestolta över att vi är och fått det här priset också. Ni är ju en bra förening. Både tjejer och killar som idrottar. Hur mycket medlemmar har ni? Ja, vi har ju faktiskt en 500 medlemmar drygt. Och det är som sagt blandat både tjejer och killar. Och vi har även ett lag för rullstolsburna. Vi vill framöver naturligtvis att ännu fler ungdomar ska vara med oss och stanna kvar hos oss. Och vi skulle gärna vilja se också att personer med kanske intellektuella funktionshinder kan också spela basket. Men vi har en verksamhet som det är en god känsla i. Vi försöker att bygga underifrån så att vi kan finnas till långsiktigt. Och jag tycker det här känns väldigt bra i föreningen just nu. Vad härligt. Jag vet ju att ni samarbetar väldigt mycket med SISU idrottsutbildarna. Vad brukar ni göra då? Ja, ännu grund är ju ledarutbildningen, så att vi arbetar mycket tillsammans med SISU. Och jag tror att det är viktigt att man har någon som kan det här bättre än vi. Och SISU är, för oss är SISU ett väldigt stort stöd. Vi får väldigt mycket hjälp från dem, vi kan bolla saker med dem, vi har ett stort utbyte med dem. Vi genomför många utbildningar tillsammans med dem och även andra projekt i samarbete med SISU där vi får stöttning. Er maskott, vad är den då? Jag tror att du kan svara bättre på det, Maria. Ja, han är hemma och vilar nu och laddar upp inför nästa hemmamatch som är på tisdag den 19 november. Han fick inte vara med här idag. Och det är på hemmaplan den 19 november? Ja, det är det. Blir det vinst då? Vi hoppas på det. Vi får se. Man vet aldrig i basket. Man vet aldrig innan slutsignalen har gått. Väldigt mycket med att föreningen ska synas. Syns man inte så finns man inte, finns ju ett ordspråk som heter. Hur tänker ni kring det? Ja, vi har ju naturligtvis elitlaget som syns väldigt mycket. Samtidigt är vi ju rätt ödmjuka att vi vill inte framhäva oss så mycket, utan spelarna har sin plats i laget och i föreningen. Ungdomarna är viktiga. Föräldrarna, ledarna är jätteviktiga. Utan spelare, ledare och föräldrar så är inte vi någon förening. Utan man känner i stort sett alla människor som finns i föreningen. Och det är jätteviktigt. Man känner sig alltid välkommen när man kommer till en förening. Är det någonting som ni verkligen jobbar på att alla ska känna så? Ja, det gör vi. Det är medvetet ända uppifrån ligaspelarna och ända ner till basketskolan. Och det är ju något som vi också försöker, det är ju en del i vår värdegrund naturligtvis internt också. Att vi trycker väldigt mycket på att alla är en del i föreningen, alla tillför något, alla är viktiga, alla måste känna sig behövda och sedda. Och då blir det också så med tiden, att man känner sig som en del, att man känner sig välkommen. Har ni någon plan för de här 25 000 kronorna? Nej, vi visste inte att det var så mycket pengar. Det är jätteroligt att de här pengarna ska vi använda i utbildning för ledare. Både tjejer och killar som ska få gå lika långt som Maria och jag har gjort i vår förening. Hur jobbar man med ungdomar? Har ni några ungdomar som sitter med i styrelsen? Vi har inga ungdomar, det har vi ju inte. Vi har ju yngre personer, kan man säga, som är i 25-årsåldern. Det finns det ju faktiskt. Och hälften, kvinnor och män. Men det är klart att vi vill ju att personer som är engagerade i Borås Basket ska finnas kvar länge i verksamheten. Och ett sätt är ju såklart att få dem till styrelsen så småningom. Är det er förening som blir årets integrationsförening nästa år, tror ni? Ja, det hoppas vi. Det är nästa mål vi har.
Vi måste hela tiden ha nya mål framför oss, och det är ett mål. Underbart. Jag hoppas få se maskotten här nästa år. Det ska vi tänka på. Ett stort grattis. Tack. Tack.